Ja, är du bäst i familjen? Okej, okay, du va? Barn. Va? Är du kaxig? Nej, aldrig med pappa, aldrig med pappa. Det? Bara för att du är så kaxig, Leo. Så får du ingen middag då. Tjena, tjena, tjena. Swedac här. Välkommen till familjen Anka. Det är jag som är Swedac. Och jag är Leonard. Panna. Och jag är Salala. Ja, du är sallad. Vi tänkte köra lite minigames på Realms. Vi tänkte testa ett gäng av dem lite snabbt här. Vi vet inte riktigt hur de är eller om de är bra. Men vi får se här om det kan vara något kul. Det vet vi inte än. Det får vi se när vi testar. Okej, den första den heter Sunburn. Vi vet inte vad vi gör på någon av dem. Vi tänker inte kolla upp eller någonting. Vad står där? Wire Seagull. Jag vet inte. Vi vet ingenting. Vi kör på 1-1-0. Är det hard mode? Nej. Vi bara klickar här. Push to begin. Wow! Jag har ingen aning vad man ska göra. Man ska nu akta sig för... Oha! Det är en sån. Okej, ja men det är ju som vanligt. Men de kallar det för Sunburn istället. Zack, ramlar du ner direkt va? Ja. Ramlar du ner helt eller... Nej, det ser ut som du springer på andra våningen va? Fast det är lite annorlunda för att det blir lite bredare så här. Så man kan springa på ställen mer än en gång. Kan jag springa på det? Nej! Wow! Nej, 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 nej! Jaha, vi ska slå på dem Leo, vi ska slå på dem. Nej, jag ramlar ner. Yes. Oj, hey, vänta, varför blev det svart under mig? För att jag fick en power up. Kolla bakom mig. Nej, den tog slut igen. Varför kan jag inte springa? Okej, okay, nu kommer några nya blaze, Leo. Nej. Jag är sagt död. Hej, Jack. Är sagt död? Nej. Oh, nu blir det solstorm rages. Jag ser det. Wow. Okej, okay, vad hände? Vad hände? Ja, ah, Leo ramlade ner. Pappa Ducky vann! Nu var det något bilrace-grej vi valde här nu. Undrar om det är någon snygg tjejs telefonnummer som står här. Nej, för jag vet inte var man ringer er. Leo, gå inte in! Gå inte in! Gå inte in i någon, Leo. Vi ska ta... vilket är ett lopp här? Vilket ska vi ta? Vilket lopp ska vi ta? Nej, men det är practice där, Zack. Jag har glömt bort hur man kör visserligen. Nej, man håller inne vänster mus tror jag när man kör eller någonting. Men vi tar det. Oj. Okej, okay, och så hoppar ni in i varsin bil. Fick jag... Hur hoppar man in? Höger musknapp. Sakt, tog min röda. Klicka på texten ovanför, Leo. Ser du texten ovanför? Så ja. Håll in vänster musknapp för att gasa. Varför hoppar du ut ur bilen, Leo? Jag vet inte. Säkert, jag glömde bort hur man går. Nej, höger musknapp håller du inne för att gasa. Och sen kör han mot där du tittar. Det är ingen text längre. Nej, men du kan hoppa in ändå. Bara klicka ovanför. Varför hoppar du ut igen? Nu kommer jag vinna. Ja, det kommer du. Jag kommer inte ens ifatt dig för tusan. Nej! Vänta, var är Leo? Långt Leo! Bak. Nej, han kommer nu. Nu måste jag vända igen. Jag körde tillbaka för att titta på Leo. Vi ska kolla, han är... Oj! Nej, ja! Sagt vad han stort. Jag hade glömt bort hur man gjorde också. Det var bara för jag var nybörjare. Jag kunde inte köra. Nej, men ta det. Titta här. Du hinner fatt mig nu för att jag kör kocka hela tiden. Kanske. Hjälp mig, hjälp! Ah! Nej, vänd, vänd, vänd! Pappa gick först! Och Zack vann! Grattis, unge! Ha? Nej, men titta, han sitter och fiskar! Den förbenade mannen sitter och fiskar! Och det är ju inte ens en flod! Western Dodge heter denna. Och det är att man ska undvika att... blir skadad. Man kan ta sönder flaskor så får man tillbaka liv. Men det kommer kossor och tunnor som sprängs och massa sådant. Sådana får du tillbaka liv när du tar. Bara slå på dem med vänster musknapp. Men nu börjar det snart va, om det inte har börjat. Start står det nu. Oh, oh, jag hör kossor någonstans eller någonting. Jag vet inte var det kommer. Ah, där kommer de!
Oh, de är rakt ovanför oss. Men bara de inte ramlar ner. Men detta är ju lugnt. Vad gör de där uppe? Det här var ju skitlätt om de ska vara där uppe ju. Okej, vad händer nu då? Åh, nu kommer dynamit. Au! Jag blev ska... Au! Ge mig en romflaska, ge mig en romflaska. Det är rent tur. Detta... Aj! Jag dog. Jag dog också. Jag vill inte köra den bara när jag känner. Men då vann Zack, va? Ja. Ja, Zack dog sist. Grattis igen! Ja! Vi gör så att vi avslutar med lite klassisk TNT-run. Sen var det många som var single player, så jag får ta dem ett annat klipp och testa. Men vi kör och startar rundan här. Börjar det direkt? Nej, det börjar inte direkt. Nej! Starting, vad gör jag här uppe i luften? Jag vet inte vad jag gör. Det stod starting och sen var vi i luften. Varför gjorde han det? titta här, ett hål där. Ah, han har börjat nu. Nej! Nej! Nu var jag inte beredd på att han började. Alltså, varför är jag minst så seg på att springa idag? Jag vet inte. Nej, ah. Jag är den enda som är längst uppe. Ja, för att jag var inte beredd på att det startade. Eftersom det buggade första rundan så trodde jag att han skulle bugga igen. Ja, här har jag det bra. Här långt bak i bilen. Jag ser var Leo springer och får att det ramlar så saker ovanför mig. Ramlar du ner en till, Zack? Mm. Leo, du är väldigt duktig på detta, har jag märkt. Men ramlar du ner nu så kommer du ramla ner långt, troligtvis. För att nu har jag gjort en massa hål i marken under dig. Men nu vet jag inte var jag själv ska springa snart. För att nu har jag snart gjort så att jag själv också ramlar. Okej, jag är... Längst ner. Längst ner, ramlar du? Oh, leder jag då? Då leder jag. Hjälp mig. Jag vet inte hur jag ska springa. Oh, det där var långt, men det klarar jag som en ninja. Jag tror faktiskt att jag är en ninja. Nej, jag är inte längst ner riktigt än. Nej. Jag är inte där längst ner. Jag leder. Nej, jag är längre upp än dig. Why? Oh, där var Zack. Okej, okay, då är det jag. Är det Zackar? Då är det Zack och jag. Zack Zackar efter. Nej, det gör han inte. Alltså, hur kan något sånt här enkelt vara så roligt? Hur kan något... Oj! Nej! Jag ramlar ner. Jag vet inte vilken bana jag är på. Leo höll det på att fälla ner mig. Höll. Det var, oh. Det sa, woho! Jag fällde ner, Zack! Vet ni vad? Den, går jag slow motion bara för att kunna komma längre. Den här första rundan, då fick vi ett poäng var tydligen, den som buggade. Så att det står att vi har vunnit en gång var. Vad är, Zack, är du ute? Okej, för därför jag du fick... Jag puttade ner mig. Ja, men det är det spelet går ut på. Nu ramlar jag själv ner här för att... hej Leo. Nej! Ja! Jag hamnade en återvändsgränd. Jag vann! Ja, det vill bara säga grattis då. Är du bäst i familjen just nu? Leo, då är du bäst i familjen just nu. Är du det? På TNT-run! Ja, är du bäst i familjen? På TNT-run. Är du kaxig? Nej, aldrig med pappa. Bara för att du är så kaxig, Leo. Så får du ingen middag idag. Nej! Aldrig med pappa fan sa att jag inte... Vi båda får ingen middag bara jag får säga. Så det var allt från den här lilla rundan. Vi får se vad som kommer nästa måndag. Så att jag säger tot lugnt! Ta ett hårdok. Och ha en... En taktisk dag. Och jag var TNT-run!